Ja, men vi börjar. Ja. Hej, jag heter Cassie. Ja, hej. Jag heter Mårten. Och idag åker jag med i ett asfaltsekipage. Det Ja. blir första gången för mig. Och ja, här är Mårten, min vän. Han är jättetrevlig, jättesnäll. Och du har kört asfalt i... Ja, hur många år är det? Till och från i 4 år. Till och från i 4 år. Så ja, häng med. Ja. Mårten kör en Volvo FH16 med en 750-motor. En lastväxlare som kan köras via fjärrstyrning. I huvudsak levereras asfalt via tippning och sprider. Det ser ut ungefär som en arm eller kran baktill på bilen. Med den kan man laga potthål och göra mindre spridningar av asfalten på ett smidigt sätt. Men i den här videon är spridern dock avställd. Idag börjar vi vid 6:30 på morgonen. Men oftast börjar dagarna betydligt tidigare än så, beroende på hur mycket asfalt som ska köras ut. Dagarna kan bli väldigt långa. Men idag har vi tur. Lasset behöver inte hämtas förrän 9 idag, så vi hinner till och med tvätta innan det är dags för jobb. Så vi har åkt till Norrköping, det är dags att tvätta. Men det ska bli nice att få det riktigt rent och snyggt. Hur känns det? Ja, det är riktigt bra när man tvättar så här med det, men det är ju inte sämre i alla fall. Den är gött så. Jag har svårt för att sitta still och titta på, så jag hjälpte till med tvättandet. Här tvättas lastbilen både med maskin och för hand. Om det inte står någon bakom i kön så kan man skrubba i princip hur länge man vill. Vi satsade dock på en snabb tvätt idag. Det är viktigt att ha en ren bil, både för att det ger ett bra intryck och för att det ska vara smidigt att jobba med. En lastbil blir smutsig ganska fort, speciellt under vinterhalvåret. Så det är bra att hålla efter när man har tid. Jag tror dock att den här lastbilen tvättas lite oftare än genomsnittet. Så nu har vi tvättat bilen. Vad ska vi göra nu? Nu är vi på väg ner till Ludden. Skanskas verk nere i Norrköping. Ska vi lasta AG på bilen och ABD på släpet. Ska vi förbereda släpet och borsta in diesel i flaket. Så att den massan, den är väldigt klibbig kan man säga. Det fastnar överallt och är bara allmänt tråkig att hålla på med. Sen ska vi upp till Nyköping igen. Lossa det här till slut. Så vet jag inte riktigt när. Men vi skulle försöka få lass runt 9 där omkring. Så det är, ja. Dagen visar sig hur den ser ut. Vad roligt. Jag ser fram emot det. Hatar den kurvan. Jag förstår det. Aldrig en höjd. Det är så tråkigt att komma nytvättad och sen skruddammar. Och där ser du hunden åker upp, så baljan, men det heter hund. Okej. Det kallas det. Som åker i fickorna. Här är det 5 fickor, ja. Så, men då går vi ut. Ska vi ta och pissla och borsta på? Yes.
just på släp i alla fall. Och varför dieslar man innan lass? Ja, innan last, det är mest för att det ska glida av lättare. Det brukar inte behövas när vi kör till läggare, men just när vi åker sprider, då brukar jag alltid vilja visa på allting ganska noga. Ja. För flaken är ju kalla, det blir strävt, det fastnar. Ja, och det blir bara tråkigt att jobba med. Helt enkelt. Nu åker vi läggare, då kan vi tippa upp mer så det verkligen rinner ut. Men annars är det så med spridern, då tar det stopp. Man måste ha handösa allting och nej, det är bara en dålig dag då. Jag förstår. Men nu ska vi diesla in släpets balja. För det ska vara en jättetråkig kladdig massa helt enkelt. Det är ett helvete att göra ren sen. Så det är inte värt, tycker inte jag, att inte lägga ner den här lilla tiden extra. Ja, men då så. Efter att flaket hade dieslats så fick jag se något riktigt coolt. Den här lilla fjärrdosan gör det möjligt för föraren att fjärrstyra lastbilen utifrån. Det är något jag aldrig har sett tidigare. Både vid lastning och lossning kan jag tänka mig att det underlättar en hel del under arbetsdagarna. Wow. Ja. Det här med reko. Det här är bara... Som jag har på, så kan man ta med den här ut istället. Nej, vad sjukt. Så har man liksom för ratt och allting, styr alla flak. Jättesmidigt. Slipper man ju hoppa in och ut hela tiden. Wow. Så det tycker jag är mycket smidigare. Jag tar alltid med vågen så att du ser hur mycket som lastar. Ja, just det. Bara kolla med hans sånt. Det är det sjukaste jag har sett. Vilken grej. Det är vågen här. Ja, just det. Får jag med släpet här. Då har det här rummet på båda fickor. Som har 1, 2, 3. Wow. Ja, fort det gick. Ja. Här vill man inte tappa sin bästa vän. Jag förstår det. Vad får du lasta på bil och släp? Lagligt. Såklart. Ja. Som vi alltid gör. Vi alltid lastar lagligt på asfalten. Det gör vi. Det är inget snack om sånt. Utan sprider lastar jag 15-21. Alltså 15 ton på bilen, 21 ton på släpet. Med spridern brukar jag, för att ha lite marginal, så brukar jag lasta 13-20. Dels är det vi får lite kortare dagar. Det är marginellt, det handlar om något ton hit eller dit. Men som här på Öludden, då är det frilastning. Då har vi ingen våg i fickan. Så då ibland blir det något kilo mer. Ja, väldigt sällan något kilo för lite. Typ Välsta nyare verk, där har vi ju våg i varje ficka där vi knappar in per släpp då, alltså för varje burk. Typ 15 ton på burken, 20 ton släpet. Vilken grej. Tror du att det passar rätt bra in eller hur ser det ut? Nej, jag tror att det kommer passa ganska bra. Det beror på hur mycket vi får kvar på Adrian här, men det här löser vi. Ja,
men gör så, ta och kika lite grann och se om man kan hoppa förbi typ en mack och köpa en macka eller någonting. Ska vi ta en liten rast? Nej, vi ska bara in på macken, köpa något att äta och sen tänkte jag att du skulle få köra lite. Ja! Är du nöjd med tvätten? Ja, det vart okej för en snabb tvätt. Ja. Vart det. Men en ordentlig tvätt tar ju 4 timmar. Så nu har vi köpt varsin macka eller wrap och nu ska jag köra. Nej. Vad långt ner du sitter. Ja, det är ju sänkt underrede och ingen luft. Jag tar bort luften i stolen. Jag ska bygga om stolen så jag får ner mer. Mer? Ja. Ja, varför inte? Ja. Kan inte sånt här. Ja, den är okomplicerad i alla fall. Ja. Jag brukar bara sagt få fast dem på hjälmen, sen så kör jag bara. Ja, precis. Då åker vi. Ja, det är väl lika bra att du också får. Eller hur? Jag är jätteglad. Det är väl inte så stor skillnad från att köra dit heller. Enda skillnaden är väl att det är väl lite annorlunda lastfördelat. Det var ju typ 3 veckor sedan jag körde. Jaha, det är bra att du säger det innan du börjar köra. Nej, det är bara att köra. Nej, vad fan, jag höll mig borta från lastbil i 1,5 år förut. Oj. Innan jag började köra den här. Jaha. Vad gjorde du under den tiden? Då gick jag via Heda Security. Ja, yttre säkerhet inom skyddsobjekt helt enkelt. Aha. Kan man säga. Spännande. Ja, men det var kul. Nej, ja, men jag är ju Cassie idag. Hon är med och filmar lite här. Hon håller på och lägger upp på sig. Jag blev jätteglad över att få köra lite innan det var dags för lossning. Att tippa asfalt funkar som med vilka lastväxlare som helst. Man kopplar loss släpet, sänker ner det och låser upp burken. Som ni kanske har sett så ligger släpets burk mitt på ramen, vilket betyder att vi måste skjuta fram burken för att lastbilens krok ska få tag i den. Burken ligger på mitten under färd för att fördela lastvikten bättre. Dragstången är också väldigt lång och det har med lastfördelningen att göra över hela ekipaget. Att koppla ifrån släpet från bilen funkar på samma sätt som när jag gör det på lastbilarna jag brukar köra. Förutom att det är 2 hydraulslangar som ska kopplas ifrån också. Så nu är burken olåst och redo. På med lite diesel så att asfalten ska glida av lättare. Sen är vi redo att tippa. Ja, nu är det en massa diesel på kameran. Så ser man det. Hej då släpet. Så det är liksom pumpen där som ska asfalteras. Ja. Så nu håller vi på att tippa första lasset för idag. Ja. Och de som är i laget och håller på att ta emot asfalten vill inte vara med på film, så det respekterar vi. Men det är verkligen ett helt lag här bakom som håller på och jobbar. Och det är häftigt att se hur smidigt det funkar. Ni får tro på mig. Ja. Hur tycker du det känns idag? Jo, idag är det en väldigt lugn dag. Det verkar vara extremt lite att göra. För andra bil fick bara 18 ton. Ja. Så det verkar som att det blir en väldigt kort dag. Okej. Det märks fort. Får man in en ny i ett lag så märker man hur jävla viktigt det är att alla vet vad man ska göra. Så du tippar av lite hela tiden liksom? Ja. Så de blir av med det? Ja. Och det blir bara små tippar. Jag vill ju bli av med det här innan jag byter burk och lägger av idén. Såklart. Det går ju alltid att bromsa in och stänga luckan i vilket fall. Men det blir mycket smidigare om vi kan få burken tom nu på en gång. Det är lite synd att ni inte kan höra att du inte kan höra vad som händer på kåporna. Ja, det låter ju bara som ett gammalt giftspar i hela bunten ungefär.
Så vad är det absolut bästa med att köra asfalt? Det är jävligt kul när man har på jobbet med laget. Det är helt underbart. För vanligtvis så går man ju ute med gubbarna hela tiden. Och det är ju inte en seriös stund av dem. Vi har så jävla kul. Vi jobbar sjukt många dagar oftast. Det är tungt, det är skitigt, men vi har så jävla kul. Ja, men det känns viktigt för att kunna trivas och jobba så länge. Ja, verkligen. Och det är samma skrot och korn som jobbar med det här. Men vi har bara jävligt kul. Men du kör ju ofta långa dagar och du kör med outläget. Ja. Vilket betyder att man inte behöver bry sig om kör- och vilotider på samma sätt. Ja, vi går ju på dispens ifrån de kör och vilotider. Om det inte är en nyläggning, alltså en helt ny väg eller stängt område. Som nu idag, då är det ju outläget. Nu är det ju på en allmän plats. Där det går trafik helt enkelt. Så det blir ju, så då slipper vi bry oss helt enkelt. Ja, skönt. Vad är det mer för bilar som har outläge? Det är slambil vet jag. Ja. Är det mjölkbil också? Vissa slambilar och vissa mjölktransporter. Tema Ja, just det. och bärgare. Det där har han gjort förut. Ja, det är rätt logiskt. Vi ställer av den nu tomma burken och drar på den fulla ifrån släpet. Som ni hörde vid lastningen så innehåller båda burkarna 2 olika asfaltsblandningar, varav släpets burk är något klistrigare. För mig har asfalt bara varit asfalt förut, men det känns rätt självklart att asfalt kan ha olika blandningar med olika hårdhet i sig. Säga, det är nästan som asfalt. Ja, för det är asfalt också. Exakt. Så, vad var det värsta med att köra asfalt? Det värsta med att köra asfalt när man bränner sig på det. Jag som kör sprider, ibland blir asfalt väldigt kall för utifrån och rösa. Då är bara själva skorpan kall och det är inte mer för jag. Men sen så, innanför det är ju extremt varmt. 62 grader. Och det får ju du över dig. Vi får ju inte snöa sig egentligen, man har vi ingen val. Men sen även är det kall asfalt. Den är så jävla tråkig. Den är bara tråkig. Ja, jo, men det går inte raka, det går inte ösa ut skit, det går inte få snygg yta, det blir bara dåligt. Så när man får kall asfalt från start, då vet man om att den här dagen kommer bli riktigt jävla värdelös. Okej. Och sen likadant att man vet om att man träffar ju knappt nära och kära. Väldigt mycket jobb, väldigt mycket timmar. Det blir ju familj, vänner, de blir drabbade. Då får man en lucka på timme, då åker man hem och ser in. Det är bra jobb, det är kul jobb. Ofta så går det inte hand i hand med familj. Så det blir ju uppoffring både för hemma och för barnen. Ifrån vår kant tills snön ligger. Ja. Vad gör du på vintern när det inte finns någon asfalt? Ja, men då är det grusschakt, det är ju plogning, saltkörningar, alltså det är maskinflytter, vad som helst. Allt möjligt. Ja, men då blir det mer normala tider. Jag kan vara ledig på vintern om jag vill. Jag ser väl rastlös om så jag är det. Arbetsnarkoman. Ja, som nu, jag har varit ledig i fredags. Ja. Så då var det lång helg och jag kände igår att nej, nu får fan helgen ta slut. Oj, så pass. Ja, men lördag söndagar, det funkar. Sen är man ju igång igen. Det är ju, så när det väl blir en 3-dagars helg, då blir det slut. Är du inte orolig för att få en utmattning av för mycket jobb? Nej, jag har jobbat så här. Jag började jobba när jag var 14. Jag upprepar frågan. Ja. Liksom att det till slut kommer ikapp. Liksom. Ja. Jag tror inte det. Min far, han är ju likadan han. Han slutade jobba heltid. Var det 9 december förra året. Och han är nu 74. Ah, shit. Så ja, det går väl i släkten. Är det också en som undrar hur man gör om man inte har någon riktig adress? Hur vet man var man ska någonstans?
man får på ett ungefär i det här området. Och sen så kan man ofta se, har de brytt upp asfalten och det är justerat, och ser man också att det är typ leriga spår efter en maskin. Det är lite spill, och kan man alltid följa det. Så det är lite... Man får gissa sig till väldigt mycket vart man ska, men du vet också ungefär vilket område man ska till. Eller så är det en stor ruta man blir av med ett helt last direkt. Så det är helt från dag till dag. Ja, Verkligen. det löser sig alltid. Ja, så är det. Så nu har vi tippat av båda baljorna, säger man nu. Ja. Är man cool då? Svincool. Ashäftig. Jag vill vara cool, så jag säger det. Jag har tippat båda baljorna, men det är lite kvar i den här, va? Ja, det är väl typ ett ton kvar. Typ ett ton kvar. Och det är en asfaltstipp. Så tippar vi av det. Är vi klara sen? Ja, nu ska jag in burkarna via de ekipaget. Sen är det klart slut för idag. Jävligt kort dag idag. Ja, det känns som att det har gått väldigt lugnt idag. Ja, som jag sa, idag blir en tråkig dag. Väldigt lugn dag. Ja. Ingen psykfallsdag. Men det är bra, för då har vi hunnit filma lite prat. Ja, lite sånt. Så sätt. Ja, så det är nice. Men jag åker jättegärna med någon annan då. Jo, ja, det var jag. Är det där för att skydda allt det där när du tippar eller? Ja, från det här kladdiga. Usch. Så det här blir ju bara, du känner på det istället. Det blir bara allt fastnar överallt. Klibb. Det är verkligen varmt när man står runt det. Nu är det runt 160. Nej, 150 max. Alltså sommen. För att få i halsen kan du känna på det. Nej. Jag tror det. Fastnar för fan. Vill du trycka ner den där? Eller dra den fram till meter där. Den här? Ja. Va? Gör den där lilla. Ja, då är burken låst på en gång. Nice. Så, ja. Nytt kapell bör jag kanske baka också. Ja. Mycket trött. Vi närmar oss slutet på dagen och det är dags att plocka upp släpet och bege oss hemåt. Så, för att sammanfatta hur det är att köra asfalt. Det är en stor fördel om man verkligen älskar att jobba och lägga ner tid på sin lastbil, eftersom familj och vänner inte får se en så ofta, om man jämför med ett mer vanligt lastbilsjobb. Det är svårt att ha fasta rutiner i den här branschen och man behöver vara anpassningsbar och jobba udda tider. En stor nackdel är också att man är svår att ersätta om man blir sjuk till exempel. Om jag blir sjuk så finns det oftast en annan som kan hoppa in, men i Mårtens bransch är det inte lika gott om ersättare. Då blir det panik, så om det är möjligt så får man köra ändå. Den största risken med asfalt är när man behöver stå på en motorväg eller liknande för att asfaltera. Bilister som passerar vägarbetet visar sällan hänsyn för att det är människor på vägen och vill bara förbi så fort som möjligt. Då får man vara på sin vakt och stänga av vägen så gott det går för att få ner hastigheten på trafiken. Men trots allt så är jobbet som asfaltschaufför väldigt roligt och ingen dag är den andra lik. Stort tack till Mårten för att jag fick åka med dig en dag och se hur en dag på ditt jobb kan se ut. Och tack för att ni har tittat på den här videon.